Dag 474. Idag kommer de största nyheterna från sydfronten. Ukrainarna fortsatte släppa filmer över den totala befrielsen av nya bosättningar. Idag publicerade den ukrainska 35:e marinbrigaden en video där man rensar husen och hissar den ukrainska flaggan över Storozheve. Det här är byn som ryssarna tidigare försökte bevara kontrollen över och från vilken de till och med inledde mekaniserade motattacker. Bilder visar också en av dessa motattacker, och att döma av bilderna använde ryssarna flera infanterigrupper förstärkta med en stridsvagn och tre bepansrade stridsfordon. Eftersom ukrainarna hade kontroll över de taktiska höjderna avvisades motattacken snabbt och hela anfallsenheten eliminerades. I samma ögonblick som föraren av den sista BMP:n insåg att det var förlorade körde han så snabbt i motsatt riktning att en rysk soldat trillade av fordonet. Det visade sig att denna soldat hade tur eftersom ukrainarna tog honom till fånga medan fordonet han ramlade av ifrån exploderade efter att ha kört på en mina. Idag bekräftade den ukrainska biträdande försvarsministern också gårdagens påstående samt spekulationer och verifierade att ukrainarna framgångsrikt drev bort ryssarna från Levadne och skaffade sig ett viktigt fotfäste på nästa års taktiska höjder. Om vi tittar på den topografiska kartan kan vi se att ukrainarna från Levadne samtidigt kan fortsätta skära av ryska försvaret. Du kanske fortfarande minns att jag igår berättade att Levadnes fall innebär att det ryska försvaret i Novodarivka och Rivnopil automatiskt kommer att kollapsa på grund av hotet om en inringning. Detta är precis vad som inträffade idag. Efter att ha sett att möjligheten till en reträtt minskade i ett aldrig tidigare skådat tempo ödslade ryska styrkorna inte någon tid utan drog sig tillbaka från Novodarivka. Ukrainska styrkor har redan tagit sig in i de ryska befästningarna i och runt bosättningen och som en rysk underrättelsetjänst rapporterat minröjer ukrainarna fälten mellan denna bosättning och Novopil och förbereder överlag vägarna för smidiga och stabila försörjningsmöjligheter för vidareutveckling av motoffensiven. En del ryska källor rapporterar att ryska styrkorna inledde en kraftfull motattack i riktning mot Makarivka och är på väg att återta allt det förlorat. Men det ser ut som att detta bara är en understödjande attack som försöker skydda flankerna för de retirerande styrkorna från Rivnopil eftersom vissa ryska styrkor redan börjat nämna att Rivnopil ligger i gråzonen. Igår berättade för er att det faktum att ryssarna sprängde dammen med stor sannolikhet betyder att de övergav Orozhajne. Annars skulle detta medföra att de skar av sina egna styrkor med översvämningen. Idag börjar en del källor bekräfta att Ukraina etablerade full kontroll över denna bosättning och därmed började utveckla sin attack ytterligare. För att komplicera de ukrainska framstegen ännu mer sprängde ryska styrkorna idag den andra dammen vid denna flod, vilket innebär att ukrainarna just nu inte kommer kunna attackera ryska bosättningar från öster. Detta räddade ryska försvaret från en omedelbar och okontrollerbar kollaps och just nu lyckas ryska styrkor åtminstone organisera en sammanhängande reträtt. När det gäller den östra delen av regionen fortsätter striderna kring Novodonetsk. Idag släppte ukrainska fjärde stridsvagnsbrigaden en video på hur det förstör en rysk befästning i trädgränserna väster om bosättningen och breddar brohuvudet. Det förväntas också att ukrainarna mycket snart kommer att inleda en attack mot Kermenchik eftersom det redan är på väg mot denna uppgörelse. Under tiden fortsätter det ukrainska flygvapnet att utföra precisionsanfall mot ryska militärbaser och ledningsposter. En av de största attackerna inträffade i Henichesk, vilket tidigare ansågs vara en av de säkraste delarna av Chersonregionen och därför gradvis blev det administrativa centrumet. Ukrainska källor rapporterade att det anföll ett av de största ryska högkvarteren i söder. Ukraina fortsätter också att genomföra HIMARS-attacker mot Melitopol, Tokmak och Molochne. Ryska källor bekräftar att ukrainarna i efterdyningarna av en av dessa attacker har förstört högkvarteret för den högsta befälsnivån och eliminerat befälhavaren för den 35:e ryska armén, generalmajor Goryashev. Det rapporterades att den här gången var nästan alla ryska generaler utplacerade till Zaporizjzja-området för att vara i kontakt med vad som hände på fronten och förhindra ytterligare en katastrof. Till och med chefen för den ryska generalstaben, Gerasimov, är enligt uppgift någonstans i Zaporizjzja. Så den ukrainska underrättelsetjänsten och flygvapnet söker nu stort i området. Vi hörs i nästa rapport.